Så. Jag får ge lite... Det är ingen skevråd på det. Nej, bara sidan. Det var det inte för de gamla modellerna. Det är motor bakom. Nu går det rätt. Men det är bra, kan revisera den i luften. Så fort gick de inte. Nej, men det syns den behöver. Ja. Jag måste hålla lite på. Det går lite på. Det är så tungt. Alltså, allting flyger. Ja, jag vill kunna motorn. Var det hovring? Blanka möjliga. Den har du bombplan. Vad är det för motor i det? Det är en jävla Saito 90-motor. Det flyger så jävla lätt. Skulle du ha det i den menar du? Ja, men det är därför jag vill säga att